Hallå ja, välkommen till Fredrico Fredrico. Jag ska berätta om Jesu födelse. Josef och Maria, de var trolovade. Och det är ena som att de var förlovade, fast det var mer än att de var förlovade. Om de skulle gå isär så räknades det som en skilsmässa. Men när man var trolovad så levde man inte ihop, utan Josef levde hemma hos sina föräldrar och Maria hos sina föräldrar. Och en dag så kommer en ängel som heter Gabriel. Gud skickar ner han till Maria. Och han säger till Maria: Maria, du är högt benådad. Gud är med dig. Maria, det är ju inte varje dag som det kommer en ängel och vill tala med mig. Grundare på varför kommer en ängel och talar med mig? Då säger ängeln Gabriel, som är sänd ifrån Gud: Gud, han är med dig och du behöver inte vara rädd, Maria. Du ska föda en son. Du ska kalla han Jesus. Han ska kallas den högste son. Maria och undrar en grej. Det är så, Gabriel, jag har ju aldrig varit med en man, och jag och Josef, vi har ju aldrig börjat att leva ihop. Hur ska jag kunna bli med barn då? Fattar inte riktigt. Men då svarar Gabriel, ängeln Gabriel, att den heliga ande ska komma över dig, Maria. Därför så ska barnet kallas heligt och Guds son. Maria, och svarade ja på detta: låt det ske med mig. Jag är Herrens tjänarinna. Det var säkert inte lätt för Josef när han förstod att Maria var gravid. Han såg att hennes mamma började växa. Han kanske tänkte att hon hade varit med någon annan man. Och hon kanske sa till Josef att: ja, en ängel sa till mig att den heliga ande ska komma över. Det var inte lätt för Josef att tro på detta. Så han funderade på att skilja sig ifrån henne, att lämna henne i smyg. Och det var så på den tiden, det var så stränga regler och lagar att om en kvinna blev gravid utanför äktenskapet, så kunde hon bli stenad. Maria riskerade alltså att bli stenad, och Josef hade fört henne i en offentlig rättegång. Han tänkte att hon lämnade henne som att komma i en offentlig rättegång. Men när Josef hade bestämt sig för att lämna Maria, då kommer ängeln till Josef i en dröm. Och ängeln säger till Josef: du behöver inte vara rädd för att gifta dig med Maria. Barnet som hon bär och blivit till genom den heliga ande. Det är alltså ett specialunder som Gud har gjort. Och du ska kalla denne pojken för Jesus. För han ska frälsa sitt folk från alla deras synder. Och så tog Josef och gifte sig med Maria. Ha det gött nu. Hej då.